Jag heter Eva Nordmark och jag är ordförande i TSO. Jag har precis haft ett hälsningsanförande till Vänsterpartiets kongress från våra 15 medlemsförbund i TSO och förbunden som då tillsammans organiserar 1,2 miljoner yrkesutövare. Vi är framgångsrika i TSO och det är också våra medlemmar i förbunden. 8 av 10 tycker att man har ett bra jobb, ett meningsfullt arbete som känns stimulerande. Men det är samtidigt så att stressen och pressen gör sig påmind väldigt ofta. Och många upplever att arbetsbelastningen har ökat. Så många som mer än hälften tar med sig jobbet varje vecka hem eller tvingas jobba över för att hinna med sina arbetsuppgifter. Var tredje blir kontaktad med jobbrelaterade frågor under ledighet, alltså semester och helger. Och var tredje har också svårt att sova på grund av tankarna på jobbet. Det här är en situation som är väldigt allvarlig och där vi dagligen jobbar för att se till att förbättra villkoren i arbetslivet och se till att vi har ett framgångsrikt och uthålligt arbetsliv. Det här har jag pratat om på kongressen. Jag har också riktat ett stort tack till Lasse Lars Ohly som nu ska lämna sitt ledarskap i Vänsterpartiet. Jag har tackat honom för ett gott samarbete och jag har också sagt att det personligen för mig har varit väldigt inspirerande och berikande och ibland provocerande att jobba tillsammans med honom. Men framförallt så har det varit väldigt mycket inspiration utifrån hans politiska åsikter, tankar, krav, idéer. Hans varma generositet som människa, hans energi och hans engagemang och humor. Så att jag önskar honom all lycka till i fortsättningen vad än han hittar på. Jag önskar också en ny ledning varmt lycka till. Och jag ser fram emot ett gott samarbete framöver också mellan TSO och Vänsterpartiet.